Klart. Ett. Två. Kör. Då är vi igång. Jämn start utifrån tre panter som ser ut att ta hand om ledningen. Följs av ett Fasen We utvändigt som första häst, fem Cleopatra som då galopperar. Lite stökigt men på väg framåt i andra spår nu nummer sju Rosens Valgott. Kort galopp såg vi där också för fyra Filip Jonkan. I tät tre panter har öppnat upp några längder till ett Fasen We på tredje plats nummer sju Rosens Valgott. Lucka sen till fyra Filip Jonkan som i sin tur följs av nummer två Min lilla Bambam utvändigt om den nummer sex Lukas. Sen åtta Vildskogens Ställa. Och längre ner tio Styrka JSA galopperat har nio Tolängas Martino gjort. Där framme är det oförändrat. Det är Alva Nilsson, tre panter som leder. Diskvalificerad för galopp nummer nio Tolängas Martino, Tilde Andersson, diskad nio. Tre panter har faktiskt ökat försprånget nu till Rosens Valgott och längre ner Fasen We. Stor, stor lucka sen till bakom varande. Vi repeterar diskad ekipage nummer nio Tolängas Martino, Tilde Andersson diskad nio. Strax bara rundan kvar till mål. Alva Nilsson har anfört spårat varje meter så här långt med tre panter. Sju Rosens Valgott försöker att haka på där som andra. Som tredje sen ett Fasen We. Lucka till en klunga sen som anförs av fyra Filip Jonkan. Utvändigt om den två Min lilla Bambam, paret bakom åtta Vildskogens Ställa och fem Cleopatra. Liten lucka sen till sex Lukas. Stor lucka till tio Styrka JSA. Ut på sista långsidan då fortsatt i en behaglig ledning tre panter. Sju Rosens Valgott har inte gett upp, närmar sig också lite grann nu här över sista långsidan tillsammans med Nova Larsson. Lucka sen till tredje Amalia Stikter med ett Fasen We. Längre ner fem Cleopatra och de försöker att jaga i kapp. Åtta Vildskogens Ställa till exempel biter det rätt bra för just nu. Men de har inte med slutstriden att göra för att där framme är det oförändrat. Det är de tre som har haft de här placeringarna i princip hela vägen. Strax inne för upplopp ledande tre panter. Sju Rosens Valgott kämpar och kämpar och sliter där som andra och försöker att ta i kapp de där längderna. Och ett Fasen We har gjort det jättebra, håller farten fint. Som tredje, sju Rosens Valgott vrids ut i alla fall i ett försök att komma i fatt ledaren. Men det ser inte ut att kunna gå, så är det också. Alva Nilsson vinner, hon gör det med tre. Panter före sju och ett. Diskvalificerad för galopp nummer fyra, Filip Jonkan, Alva Sallinen, diskad fyra.
Ja, av någon outgrundlig anledning så tog det tid att hitta till vinnarcirkeln, men nu är de strax där. Glada ettor, tvåor och treor i det här fallet då. Vinnaren tre Panter, Alva Nilsson, sju Rosens Valgott, Nova Larsson och ett Fasen Wi, Amalia Stikter. Ja, nu har det varit Skellefteå som vann första Danneron och varit Östersunds ekipage som vann här. Nu kommer Alva in här i vinnarcirkeln och hon vill inte komma till mig. Alva, ska du inte komma till mig här? Stort grattis, Alva. Tack så mycket. Du är väldigt duktig för du har 100% segrar i år, stämmer det? Ja, det stämmer. Kört två gånger och vunnit två gånger. Ja. Men det här verkar ju lovande. Tänker du börja med stora hästar vad det lider? Ja, men kanske. Har du provat någon gång? Ja. Hur känns det då? Ja, men det är kul. Gå lite fortare. Vad tänker du söka in på Vången eller något sånt där? Eller ska du göra när du går ut skolan? Nej, jag går tvåan på... Eller jag ska börja tvåan på gymnasiet nu. Du ska tvåa, men är du på Vången? Nej, jag går ekonomi. Ekonomi, ja, men det kan vara bra. För det är många av oss som håller på med hästar som är dåliga på att räkna. Men du räknar rätt på varv? Ja. Du hade en häst på den här listan och fantastiskt snyggt jobbat. Ja, men tack så jättemycket. Debut för hästen. Stort grattis och lycka till i framtiden. Tack så mycket. De är väldigt duktiga och välskolade ponnyungdomarna som vi har. Tävlandes här på Hotingtravet idag. Strax då segerdefilering. Det handlade om lopp tre. Erik Nordins åkeri. Panter, Rosens Valgott, Fasen Wi. Och det var alltså inte Blixten som slog ner utan det var Tom Jönehag som i vanlig ordning brände av en 7000 bilder ungefär. Segerdefilering.